Johan Dahlman. Då hälsar vi Johan Dahlman välkommen fram. Och ber att ni som vill sätter er ner. Fungerar min? Ja, det gör den bra. Jag kör på. Ja, vi tänkte börja faktiskt som förra gången. Vi kör sportfrågan. Det passar dig, tror jag. Oj, oj, oj. Hur känns det? Väldigt ansvarsfullt och väldigt spännande. Och lite kusligt. Sov du gott i natt? Inte särskilt, om jag ska fram. Okej. Börja med frågan. Varför är du kristen? För att jag genom andra människor och i min vardag möter levande Gud. Gör det hela tiden och blir överraskad av levande Gud. Hela tiden. Kristen är jag ju sedan jag är döpt. Det är ju liksom det som är definitionen. Men jag blir kristen varje dag också i kraft av det som händer. Jag är ju yrkeskristen. Det är ju mitt jobb att vara kristen. Men ändå så händer det ofta att Gud så att säga nyper tag i mig och säger: Johan, du visste inte att jag var här. Du hade glömt bort mig. Du trodde du hade mig en liten ask. Men kom ihåg att jag är alltid nära dig i det som händer nu. Så därför är jag kristen. För att det gör mitt liv levande. Dina föräldrar, var de troende? Berätta lite om din De lever. Och de är mer och mer troende, tycker jag. De tillhör generation där man inte pratar så mycket om Gud. Jo, mamma pratar mycket om Gud. Som en till en kompis. Och hon har väldigt klara uppfattningar om vad Gud säger i alla ögonblick. Ofta säger han till mig tydligen: det måste vara gladare i kyrkan, Johan. Det tycks han ha sagt till mamma i alla tider. För det påminner hon alltid mig om i alla fall. Så mina föräldrar är kristna. Men det som jag tror var mitt första möte med kristna människor som var tydliga i sin kristna identitet, det var när jag var 5 år och gick på lekskola i Göteborg. Katolsk lekskola. Inte för att vi var katoliker, utan för att det var en bra lekskola. Det hade varit en chock om vi får en katolik som Det visste ni inte. Nej. Och de här nunnorna, skolsystrarna som hade den där lekskolan, de började ju varje morgon med att det var morgonbön i kapellet. Där hände något annorlunda. Det luktade annorlunda. Det var väl rökelse, det visste ju inte jag då. Man tog något vatten och gjorde sådär. Vad det var visste inte jag, men det var ju vigvatten. Men det viktigaste var att vi började i bön och nunnorna hade ju liksom valt ett annat liv utifrån sin identitet. Sådana ord kan man inte när man är 5 år. Men jag tänkte på tillbaka på det. Det drabbade mig, det som jag var med om där. De hade gjort något av sitt liv utifrån det de trodde på. Okej, det var lite impad av dem helt enkelt. Alltså. Impad kanske jag skulle säga. Är det rätt ord? Ja, impad av nunnorna, ja, men visst. Absolut. Hur var det som barn annars? Du kännetecknas som en glad fyr som hade någon, mötte någon på bokmässan som sa att första gången jag träffade Johan Dahlman så var det en stor kar som stod och slog sig på knäna av skratt. Var du likadan när du var liten? Ja, glad har jag alltid. Jag vet inget annat läge i mig än att jag är positiv. Jag är ju inte alltid sprallig. Jag tycker att jag har ett allvar också. Men glad har jag alltid varit. Jag har en positiv grundton i livet. Jag kommer alltid tillbaka till den. Att jag ser ljust på tillvaron. Och vad jag har fått ifrån, det vet jag inte. Det bubblar liksom bara i mig. Om du skulle rita en livskurva. Publiken här kommer känna igen frågan naturligtvis. Men det är av rättvis själv också. Om du skulle rita en livskurva över ditt liv. Vad skulle vara topparna och vad skulle vara dalarna? Vad som skulle vara. Jag tycker jag håller på. Det är ju liksom toppar. Livet är ju hela tiden en form av oscillering mellan toppar och dalar. Det är klart att